Ja, hörrni, välkomna. Det är jätteroligt att se att det är många kvar i Almedalen. Det har varit tuffa dagar, eller hur? Välkomna till er som tittar på nätet också. För mig är det fjärde dagen som jag är igång här. Jag heter Gunnar Wrede, jag är ekonomijournalist. Jag har varit husmoderator i Dagens Industristält här borta på andra sidan Donners plats. Och modererat en förfärlig massa seminarier. Nu är jag här i Öresundshuset, vilket är jättekul. Och jag fick en förfrågan om att leda det här seminariet som ska handla om riktade statsbidrag. Och när jag fick den förfrågan så tänkte jag, nej men nu har de väl slagit knut på sig själva för att hitta på något spännande i Almedalen här. Därför att jag förstod inte vidden av den här frågan. Och när jag sen började fundera på, ja men vad handlar det här om egentligen? Så satte jag mig in i det lite grann och insåg att det här är en jättefråga. Och jag hamnade dessutom på flyget hit i söndags bredvid Katrin Stjernfeldt jag med på planet. Och då började jag, ja vi pratade sådär, ja vad ska du göra, vad ska du göra? Och så, ja jag ska hålla ett seminarium om riktade statsbidrag. Då sa hon, och det går kalla kårar längs ryggraden på mig, sa hon. Så jag förstår att det här är någonting som verkligen engagerar alla i kommuner och i landsting. Generella bidrag, det är det man vill ha uppenbarligen. Det tror jag vi kommer att få höra i det här seminariet. Riktade bidrag är någonting väldigt jobbigt att få på sig. Det riktade eller generella bidrag till vården står det i titeln till det här seminariet. Det kommer nog att gälla skolan också, lite grann, tror jag. Det vi kommer att få höra. Och det går lite olika, det finns lite olika uppgifter om hur omfattande det här är. Jag har sett siffror mellan 90 och 120 olika specifika riktade statsbidrag. Och de uppgår till någonstans, också har jag sett olika uppgifter, mellan 60 och 80 miljarder kronor. Det är ju enorma belopp. Och om 2 år beräknas de ha stigit till 90 miljarder. Dessutom, på samma flyg, slår jag upp Svenska Dagbladet på debattsidan. Och då får jag se det här. Ge vården en miljard till digitalisering. Och då är det Jan Björklund som tycker att ja, men, vården måste digitaliseras, det är en bra sak. Släng åt dem en miljard. Det blir väl bra. Och så skriver de så här. Bara de landsting och regioner som investerar med egna medel bör få kunna ta del av en statlig medfinansiering. Så kan det se ut. Trots det har regeringen med Magdalena Andersson, Ardalan Shekarabi och Per Bolund skrivit en egen debattartikel om att de riktade statsbidragen ska minska. Frågan är hur det kommer att gå med det här. Efter den här introduktionen så ska jag lämna över ordet till Åsa Himmelsköld som är chef för sektionen för hälso- och sjukvård på SKL. Välkommen Åsa. Tack. Här applåderar man inte när man kommer upp på scenen, eller? Det gör man i det tältet. Ja, ifall att man får feedback. Man känner sig i alla fall mer välkommen. Ja, men det är bra. Och lite uppiggad. Ja. Tack. Åsa, du ska berätta lite mer om hur det här fungerar och vidden av detta. Ja, jag lämnar scenen till dig en stund. Och du var ju inne på det här med riktade statsbidrag. Och, men vad är då det? Ni kanske har järnkoll på det, vad som är skillnaden. Men utifall att det är någon som inte har det så tänkte jag bara dra att det är alltså någonting som är riktat för ett specifikt ändamål eller specifikt uppdrag eller en specifik verksamhet som man då får det här statsbidraget som landsting och kommuner ska då göra någonting specifikt för. Och det kan vara förenat med lite olika krav, olika förutsättningar. Och det här kan ju då vara ensidigt från staten. Man kan få ansöka om de här medlen. Eller också kan det vara genom en överenskommelse mellan Sveriges kommuner och landsting och staten. Så det kan vara lite olika former på det här. Och vi har gjort ett detektivarbete skulle jag säga hos oss på Sveriges kommuner och landsting för att se alltså, hur många är det och vilken omfattning. Man kan ju tro att det är superlätt. Det vill bara ta ur statsbudgeten och liksom få ihop det här, men så enkelt var det verkligen inte.
Om man går tillbaka lite i tid, på 90-talet så fick vi ett nytt statsbidrags- och utjämningssystem. Och då hade vi ganska många riktade som gick in, så att det blev mer generellt. Och vi fick ju också det som kallas för finansieringsprincipen. Att när staten säger att kommuner och landsting ska göra någonting speciellt som faktiskt kostar mer pengar, då ska de också få mer pengar för det här. På 2000-talet då har vi tvärtom då sett en riktning åt andra hållet. Från de här mer generella till allt fler riktade statsbidrag. Och eftersom jag jobbar med hälso- och sjukvård så där har vi då haft en hel del överenskommelser. Och några exempel på det är sjukskrivning, det är patientsäkerhet, kömiljarden har de flesta hört talas om. Vi hade en satsning på bättre liv för sjuka äldre, psykisk hälsa. Det finns ännu flera exempel. Ja, hur många fick vi ihop då till? Och vi fick ihop det till 129 stycken under 2016. Och 93 utav dem riktade till kommunerna och 36 riktade till landstingen. Sex utav de här, de är gemensamma, så att alla är inte separata. Och du var ju inne på summan. 80 miljarder har vi räknat ihop det till. Och då är det 44,5 till kommunerna och 33,5 till landstingen. Men då ska man veta att då ligger läkemedelsavtalet i det här på 23-24 miljarder i det som rör landstingen. Ungefär 40 av de här går till utbildningsområdet. Du var ju inne på det med skola. 11 till sociala omsorgen. Ungefär 18 stycken rör då hälso- och sjukvård och inklusive sjukskrivningar. När det gäller landstingssidan så har de minskat under de senaste åren. Och karaktären på de här överenskommelserna har förändrats rätt så mycket. Från att ha varit ganska detaljerade och kopplade till prestationer så har de nu blivit lite vidare, eller väldigt mycket vidare skulle jag säga. Mer utav karaktären som vi såg tidigare, kanske på 90-talet, en handlingsplan, man ska tala om vad man ska göra för någonting. Det är ganska så fritt vad man kan välja. Och i det här arbetet då så har vi också försökt ta fram, och jag menar, vad är egentligen problemet? Är det bara så att vi är lite gnälliga från liksom kommuner och landsting? Eller åstadkommer det här verkligen de problemen som vi hade hört? Och det vi har sett hittills det är ju att det vi hör från våra medlemmar det är ju att det kan verkligen ställa till det i styrningen. Ett landsting eller en kommun har en tanke om att ja, men det här satsar vi på, det här är problemen just hos oss. Det är ju själva fundamentet med att vi har landsting och kommuner. Det är ju för att vi ska kunna anpassa till lokala förhållanden. Och inte att vi, alltså sättet vi gör saker ska inte vara lika. Vi ska ha likvärdig vård och omsorg, men sätten att ta sig dit. Och har vi då riktade statsbidrag som reglerar hur vi ska göra, då kan ju det här ställa till det rätt rejält för landsting och kommuner. Väldigt mycket bra har ju gjorts tack vare de här medlen också. Men det vi ser det är ju att det ofta blir en kortsiktighet. Vi har en satsning på 4-5 år. Och sen så håller vi inte riktigt i. Vi har inte byggt långsiktiga strukturer. Det kan också vara sånt som leder till ökade kostnader på sikt. Och det finns en risk i att det här, är inte de här olika satsningarna samordnade så blir det ju en svärm utav styrsignaler på alla nivåer. Och på alla nivåer lägger vi dessutom till några styrsignaler för det som politiken just i mitt landsting eller kommun har prioriterat. Så att för de som befinner sig ute i verksamheten så kan det bli en svärm av styrsignaler. Och i värsta fall så blir ingenting gjort. Det kan bli mindre effektivt. Varje sak för sig kan vara väldigt bra. Men på totalen så ser vi att vi riskerar att det inte blir bra. Någonting vi också tittar på det är de olika rollerna. Vad är statens roll? Vi har ett decentraliserat system.
Staten stiftar lagar, man tar fram kunskapsstöd, föreskrifter. I det här fallet så går man ju ända ut i spenaten och då reglerar sånt som är kommunernas och landstingens ansvar. Vi på Sveriges kommuner och landsting, vi har också fått en hel del kritik från våra medlemmar. Vad är det för roll ni har egentligen? Ni tecknar överenskommelser med staten och nu har vi ju en lång förankringsprocess innan, men ja, allra helst i början när det var mycket prestationsbaserad ersättning. Vi skulle bedöma våra medlemmar. Så att det blev en sån här liten, lite skav kan man väl säga. Var lite sammanblandning med roller. Statens roll och vår roll och medlemmarnas roll. Det var en hel del detaljer. Vilket jag tycker nog nu att det har blivit allt mindre utav. Och det finns ju också sånt som har varit väldigt bra. Bättre liv för sjuka äldre brukar jag lyfta som ett sånt exempel. Jag tror ärligt talat aldrig att vi hade kommit så långt i användning av kvalitetsregister inom den kommunala hälso- och sjukvården om inte den hade funnits. Så det är viktigt att ha med sig i det här. När kömiljarden kom till så visste vi stort sett ingenting om hur länge patienter fick vänta i vården. Varför de fick vänta. Så att vi har byggt väldigt mycket infrastruktur tack vare de här stora överenskommelserna. Så att det är ändå viktigt att ha kvar det. Och vad tycker vi nu då? Vad var budskapet? Vi har skickat en skrivelse till regeringen om vad vi tycker om det här. Och första punkten är färre bidrag. Det är inte rimligt att det ska vara så här många bidrag. Förenkla en del bidrag, till exempel inom flyktingområdet. Det är alldeles för krångligt. Vi behöver också göra en översyn om vi nu fortsätter med en del överenskommelser. Då ska det vara när vi är överens om, när sektorn och staten är, ja, här har vi ett gemensamt problem. Just i det här fallet så kan det vara rimligt och lämpligt med ett riktat statsbidrag i form av en överenskommelse. Men vi behöver vara överens om när. Vi säger nej till sånt som bidrar till ökade lönekostnader. Vi säger helt nej till sånt som handlar om bemanning. Och också nej till när det är sånt som inte har funnits en dialog innan. Men det mesta ska vara generella statsbidrag. Det är liksom kontentan utav det. Så. Tack så mycket. Tack. Har jag ljud? Ja, det har jag. Tack så mycket Åsa för den. Jag tackar dig. Du är välkommen tillbaka snart till scenen. Men nu ska vi ta upp två politiker på scenen. Välkomna. Det är Anna-Lena Hågerud, ordförande hälso- och sjukvårdsnämnden i Region Skåne, som kommer först här. Välkommen. Och sen har vi... Härligt! Birgitta Södertun. Välkommen. Jag kan hoppa hit då, så får ni varsitt bord. Gruppledare KD Region Skåne. Välkomna. Jag ska be er att berätta lite grann om era egna erfarenheter kring detta som vi nu har hört om. Och Anna-Lena, du får börja lite. Tack för det. Och Åsa gjorde en väldigt bra introduktion, tyckte jag, till det som vi ser i våran vardag när vi sitter och diskuterar budgetprocessen, när vi sitter och ska göra prioriteringar i våran verksamhet. Vi träffar ju ibland representanter ifrån regeringen och i våra riksdagsledamöter och många av de frågor som vi ställer då när vi till exempel träffar någon från Socialdepartementet eller Finansdepartementet är: vilka av de riktade statsbidragen kommer vi ha kvar? Hur länge kommer vi att ha dem? Hur länge kommer vi att kunna planera med att vi har 50 miljoner extra för cancersjukvård varje år i Region Skåne? Och så vidare. För att det är klart att vi måste ha en förståelse för att man vill göra nationella prioriteringar, att man ser att okej, cancersjukvården i landet är inte jämlik, alltså behöver vi lägga in extra resurser för att det ska bli en likvärdig värdig vård i hela landet. Och problemet för oss blir ju då kanske om vi dels inte skulle ha det behovet, nu har vi det, så det välkomnar vi såklart. Och om man, som Åsa också säger, är för detaljerad i sina regleringsbrev och beskrivningarna i vad ska pengarna användas till. Det skulle ju kunna vara så att man ifrån statens sida ser att här har vi ett behov av till exempel att anställa fler sjuksköterskor, med att vi skulle behöva anställa fler
koordinatörer för att skicka patienterna rätt och få ordning på flödena. Och då skulle vi ju sitta där och ha en massa pengar till någonting som vi kanske egentligen inte just i det läget behöver. Och det ser ju väldigt olika ut runt om i landet. Så vi skulle väl säga att vi föredrar ju de mer generella bidragen för att de ger oss klarare spelregler, de ger oss långsiktiga förutsättningar. Och i grunden så är jag väl som socialdemokrat också ganska positivt inställd till statsbidraget som konstruktion, för att det är ju, om man tänker ur ett fördelningspolitiskt perspektiv, också ett sätt att omfördela våra gemensamma resurser med en progressivitet i beskattningen, vilket gör att man kan då ta ifrån ställen där det finns lite mer pengar genom utjämningssystem och annat och lägga in det där det finns större behov. Men jämfört med landstingsskatten som då är en platsskatt på ett annat sätt. Du, jag vill bara flika in där. Du säger att generella bidrag ger klarare spelregler. Mm. De riktade ger väl extremt klara spelregler? Ja, fast det är inte jag som sätter dem då. Nej, okej. Okay. Så att om vi får riktade bidrag så är det staten som säger gör det här. Medan om vi får ett generellt bidrag så kan jag och Birgitta sätta oss. Vi styr ju minoritet och försöka då komma överens om vad ska vi använda den här potten pengar till. Mm. Och det är klart att om man har ett riktat bidrag, vi blir ombedda att ta något exempel på hur det kan bli då i praktiken när man rycker plåstret, om man uttrycker det så, att man tar bort ett bidrag. Och då har vi ett exempel ifrån Skåne. Jag tror att Birgitta har också något exempel på liknande situation. Och det är då ett riktat statsbidrag som kallas för rehabiliteringsgarantin. Där man har gjort en ganska stor omfattande utredning och kommit fram till att kortfattat att ja, det här sättet att arbeta på gav nog inte det vi ville ha ut när vi införde statsbidraget. Och det är klart att då är ju konsekvensen av det kanske att man minskar ner på det. Och det kan man ju ha en förståelse för, samtidigt som ute i landstingen så har vi då byggt upp en verksamhet runt ett statsbidrag. För det fick vi till oss att det skulle vi göra. I Skåne har vi då två vårdval som berörs av det. Och då försvinner det. Om man då sänker garantin från 750 miljoner till 500 miljoner kronor på ett år, då förstår ju alla att det ger ju konsekvenser i en budget och i en verksamhet. Och även om vi kan skjuta till själva så har vi ju inte det ekonomiska utrymmet att skjuta till så mycket som 250 miljoner. Och det ger ju då konsekvenser för verksamheten och för patienterna givetvis. Och då måste vi antingen dra ner på ersättningssystemen eller liknande, eller så får vi prioritera bort annan verksamhet för att hårdra det lite då, va? Mm. Och det är ju bara ett exempel på vad effekten kan bli av mer riktade bidrag som sen försvinner. Mm. Så därför så är vi glada över att man nu har de här nya 10 miljarderna som det pratas om, där man också säger att de här ska bli permanenta och de här kommer ni att kunna ha framåt. Det gör ju att vi, för de pengar vi får, kan planera verksamhet. Vi skulle kunna anställa folk till exempel, för vi vet att det här är inte pengar som försvinner om 2 år. Så att då kanske man vågar göra något mer och spänna bågen lite högre. Så att det tycker vi är bra. Och någonting mer som vi också ser är att ett annat problemområde är ju också att man kanske inte räknar upp statsbidragen efter priser och löner och hur de stiger. Och det gör ju att man i praktiken minskar varje år. För lönerna går ju upp. Mm. Och det tror jag att de flesta som jobbar vill att de ska göra också. Mm. Mm. Tack, Birgitta. Mm. Ja, du får också lägga ut din text lite grann kring vad du tycker om detta. Mm. Tack så mycket. Jag skulle nog vilja börja och knyta an till det som vi fick höra från SKL, det här med finansieringsprincipen. Och SKL är ju jätteduktiga och hjälper oss kommuner och landsting att bevaka just det här med finansieringsprincipen. För det är väl det som kanske är ett av de stora problemen, om jag börjar där. Alltså om man instiftar en ny lag och säger att den ska gälla från en viss tid och sen inte skickar med pengar. Och då finns det konkreta exempel under det här året då. Och vi har en patientlag som gör att patienterna kan söka över hela Sverige. Och då innebär det ju att då får ju Region Skåne betala, även om vi inte själv tycker att vi har råd att införa just den reformen just nu. Och att det sker under ett innevarande budgetår, det ställer ju till det i våra budgetprocesser. Och det ställer till det i, vad heter det, styrningen. Och det ställer också till det i trovärdigheten gentemot våra invånare.
För det landar ju då in i att vi får prioritera, och prioriterar vi inte så får vi ett ökat underskott. Så att det är ju så det landar in. Men naturligtvis så finns det både för- och nackdelar med riktade och generella statsbidrag. Om man tittar när det gäller fördelar med de riktade statsbidragen, så kan jag ju ändå säga att kömiljarden var väldigt bra. Och den fick ju faktiskt också hålla på ett tag. Den höll ju på från 2009 till 2014. Och den utvecklades hela tiden med nya krav på för hur man skulle få del av de här pengarna. Och just den här månatliga uppföljningen, strukturen där det var tydligt och klart vad man skulle göra, kunde ju vi i Skåne säga att det kortade ju köerna rejält, både till besök och det kortade köerna rejält när det gällde operation. Och då blir det ju vinsten när alla gör samma sak samtidigt. Då kan man säga att man flyttar, att man uppnår det som politikerna på nationell nivå, och då kan vi på regional nivå också gå i takt. Men det som är negativt med de här riktade bidragen, det är ju som jag var inne på från början, när man då inför någonting som det här med gratis mammografi till exempel. Jo, det är ju gratis för invånarna, men det är ju inte gratis för Region Skåne. Alltså, det påverkar ju då vår budget, och då kan vi ju säga att den är ju inte fullt finansierad. Utan då får vi lägga till ytterligare pengar, men vi har inte själv bestämt att vi ska göra, utan staten har bestämt, och så skickar man inte med tillräckligt mycket pengar, utan då blir det så att då får vi prioritera något annat. Förlåt, men bara klargöra det här. Här handlar det alltså om att ni får ett uppdrag av staten att leverera en service. Och så får ni ett riktat bidrag för detta. Men det räcker inte. Nej, alltså. Det är inte tillräckligt stort. Men det låg det ändå inte i motkravet att ni skulle ställa upp med egna pengar också. Nej, det fanns ju inte med. Utan det är ju så här. Gratis mammografi. Ja. Okay. Och därför är det väl bra att prata om kostnadsfritt. Ja. Ja. För det finns inget som är gratis. Men när det gäller då de generella statsbidragen, så är det klart att det är ju det vi vill ha. För det är ju då vi kan skapa de förändringar på lokal nivå. Och det exempel som du tog, det här med e-hälsa. Alltså, det är ju just ett sånt arbete som behöver komma igång. Det behövs strukturella, gemensamma, nationella, typ gemensamma datasystem. Men det är så lång tid bort. För att det ska komma till stånd förändring med digitala lösningar, så tror jag att de måste hända nere på den lokala nivån. Och det finns så oerhört mycket kraft nere på vårdavdelningar och vårdcentraler i att just kunna åstadkomma just lösningar på digital nivå. Och inte minst patientorganisationerna går ju före här. Om vi tittar på Diabetesförbundet till exempel, så de har ju många idéer på hur man kan lösa det här med de digitala. Då skulle vi behöva ha generella statsbidrag så att vi kunna lösa det som vi tycker känns bäst. Och jag skulle vilja avsluta med att säga att det här som är gemensamma bidrag till kommun och landsting är ju också någonting som är oerhört viktigt. Inte minst i omhändertagandet av de mest sjuka. Och vi är ju i stånd nu att göra ett samarbetsavtal mellan Skånes 33 kommuner och Region Skåne när det gäller hur vi kan utöka läkarstödet och sjuksköterskornas stöd tillsammans i team för dessa patienter på ett väldigt konkret sätt. Och det här kommer till, när det utvecklingsavtalet väl rullar fram, kommer det här att bli alldeles utmärkt, det är jag helt övertygad om. Men det är klart att om staten ser att ja, men här är vinster när vi arbetar tillsammans, och vi då kunde få ett generellt statsbidrag för att kunna arbeta just med den målgruppen som vi vet kommer att öka med den demografiska utvecklingen som vi ser, så hade det ju varit fantastiskt. Och inte minst för den digitala lösningen. Hur kan kommun och region samverka kring det här och ha en gemensam digital lösning för de här patienterna? Men retoriken som jag, nu är ingen av er liberal, så ni kan ju prata ur hjärtat här. Retoriken kring detta, ge vården en miljard till digitalisering. Ni ger inte så mycket för det, eller? Ja. Nej, alltså vi är ju inte det. Och det, trots att Birgitta är kristdemokrat och jag är socialdemokrat, så tror jag att, jag tror att de flesta liberaler i landsting också skulle säga, man kan inte prata för dem när de inte är här. Men, och det är ju just det här att det är klart att man som rikspolitiker ser här finns ett behov av att utveckla e-hälsa. Jag vill föreslå en reform. Ja, och vi ser ju också ett behov av att utveckla e-hälsa. Vi lägger också resurser till det i våra budgetar. Så det är klart att det är ju inte så att
vi säger att vi behöver egentligen inga resurser till det, men problemet är ju då att då ska det gå till det här och peka ut exakt vad man ska göra för det, tycker vi väl är kanske inte den vägen som vi på, jag tror att i kommun och landsting önskar att man ska gå. För att vi vill ha en större frihet att själva bedöma vad vi ska lägga våra skattemedel till för verksamhet. Gillar du Björklunds utspel? Nej, men jag gillar det här att vi säger att vi ska använda pengar till det här, men jag vill bestämma hur själv. Ja. Hörrni, nu ska vi välkomna Åsa tillbaka upp på scenen och en ny gäst som heter Carina Lindqvist, avdelningschef för socialtjänst, vård och omsorg, Kommunförbundet Skåne. Hej längst bort och välkommen upp på scenen. Jag tror ni får maka ihop er och dela på ett bord. Härligt ni har lärt er att klappa. Det ser jag som dagens seger. Hörrni, Carina, du har inte fått prata hittills där alla andra har fått. Nej. Nu ska du få göra det. Okej, tack. Och du representerar ju 33 skånska kommuner. Hur ser du på de riktade statsbidragen? Hur ser de på det? Ja, det hur ser vi det tillsammans? Jo, det är så här att Kommunförbundet Skåne fick i uppdrag av den kommunalekonomiska beredningen hos oss på Kommunförbundet Skåne att för kommunens 33 kommuners räkning faktiskt skriva till Finansdepartementet också och ställa sig bakom mycket av den skrivning som SKL gjorde då kring de här frågorna. Och vad man särskilt lyfte fram från då styrelsen hos oss, det var ju det här vikten av det kommunala självstyret. Alltså kommunerna vet bäst vad som behövs. Man har olika förutsättningar i olika kommuner och egna utmaningar, och utifrån det behöver man få rätt att prioritera själv. En annan del som man också ser som väldigt stor kostnad och som inte tas hänsyn till, det är ju den administrationskostnad som det följer med i detta. Och vi har tittat lite grann och ställt frågor kring hur mycket lägger man på de här kostnaderna. Och tittar man på en kommun på ungefär 20 000 invånare så handlar det om 150 000 kronor om året. Omräknat till en kommun med 100 000 invånare så omfattar det 1,3 årsarbetare. Bara för att hantera, alltså söka, återrapportera och arbeta med bidragen. Och det täcks ju då inte, utan det plockas ju där. Man ser också att man inte får ersättning, precis som man var inne på här, när det gäller då bemanningstalen och när det gäller då lönepåslag, där till exempel pensionsavsättningar inte tas hänsyn till och så vidare. Så det är flera olika delar, men det finns också positiva saker, men vi kanske kommer in på det. Ja, eller har du något omedelbart? Ja, som du gillar? Alltså undantagsvis så kan man ju säga att vissa utsatta grupper behöver man kanske ibland fokusera särskilt på att rikta det till särskilda grupper, till exempel psykiskt funktionsnedsatta som man har gjort. Barn- och unga satsningen har varit väldigt viktig, äldre satsningen som också nämndes här. Men att det också är viktigt är att man gör det, att målgruppen finns, men att detaljstyrningen inte är så styrd, så att säga, och att man gör det tillsammans. Det är viktiga delar. Sen är det andra satsningar då där man behöver kanske ta fram särskilda metoder där man kan se att man är begränsat tillfälle behöver göra saker. Så det ser man. Okej. Ja, det var några positiva saker, men vi ägnar oss ett dåliga nu eftersom det är det som är huvudproblemet. ni har gjort en skrivelse också. Ja. Ja. Till Finansdepartementet. Och innehåller den ungefär samma sak som SKL? Så, eller? Ja, det är ungefär det här som jag nämnde här och med vissa tillägg. Då. Precis. Är det skillnad små och stora kommuner i hur problematiskt det här är? Ja, det är klart. Ja. För vem är det mest? Är det mest problematiskt i en liten då? Där man kan vara, men det kan också vara stor. Det beror på, eller rättare sagt, det kan vara problem på olika sätt. Och de riktade statsbidragen riktar sig till ett område, till exempel, där man känner att man behöver öka kvaliteten i en verksamhet. Och så riktar man det till att öka bemanningen istället för att jobba med andra kvalitetsindikatorer. Då snävar det ju in. Så kan det se ut. Men det gäller ju också mindre. Bemanning är ju ett problem överhuvudtaget att få tag på folk, och då kan man vill använda pengarna till andra kvalitetshöjande åtgärder. Är det några särskilda, alltså det finns ju så många olika typer av riktade bidrag då, med olika sorters motkrav och till olika samhällsservice så att säga. Finns det någon nisch som är särskilt jobbig? Nu kastar jag upp bollen och den som vill ta den får ta den helt enkelt. Är det, ja, jag vet inte.
Alltså, kommunen är ju väldigt mångfacetterad också i sin verksamhet. Men, ja. Ja, men det skulle väl i sådana fall vara när de är väldigt smala. Ja. Det är ju alltså, vettigare när det är sånt som är, det är bredd på och som är mer generellt användbart, skulle jag säga. Och där är flera sektorer inblandade till exempel. Där är det ju, där kan det ju faktiskt vara det, precis det som behövs. Men när det är väldigt smala, eller där våra medlemmar inte tycker att det finns något behov, alltså, då blir det ju, och då står man ju i det här dilemmat. Ja, det var inte riktigt det här vi prioriterade, men nu har faktiskt, nu har staten ändå avsatt de här pengarna. Ska vi då inte göra någonting med, alltså det är ett dilemma verkligen som är svårt. Mm. För det är ju sällan som det finns områden som det inte finns några behov på alls. Mm. Så att, ja, när det inte har varit, när det inte är behovsanpassat och om det blir alldeles för smalt och inte generellt. Mm. Mm. Det är bättre kanske när det är grupper som har lite liknande behov, om man har långvariga sjukdomar till exempel har vi nu, som är, det är sånt som kan vara användbart även för annat. Mm. Eller när det ingår att man bygger infrastruktur. Man kan börja bygga upp, men då måste ju våra medlemmar vara beredda på att liksom redan från början, innan man går in i det, veta att ja, men då blir det en infrastruktur som vi måste bära sen. Mm. Och jag tycker om man ska vara självkritisk, i början så tänkte inte vi som skulle stödja det här, tänkte inte så långt. Så vi byggde massor med infrastruktur, jättebra, fantastiskt. Mm. Men vi tänkte inte på att i tidigt skede, liksom, ja men är då det här verkligen det som vi vill prioritera långsiktigt. Mm. Så det är klart att det har funnits delar som inte egentligen borde ha prioriterats. Mm. Prioriteringar blir bara skarpa när man själv måste avstå någonting. När man själv faktiskt tvingas prioritera. När någon annan prioriterar så blir det inte bra. Nej. Och det är egentligen generellt oavsett nivå eller om vi pratar statsbidrag. Eller... Mm. Mm. Birgitta? Nej, men det kan ju också vara så här att en kommun eller ett landsting, man har redan gjort det som man utlöser statsbidrag för. Och då kan man ju känna så här, men det kan ju nästan kännas som man straffas lite. Varför? Att vi har redan gjort det och använt våra skattepengar till det här. Och nu kommer staten och säger att det här, ska man då börja skruva i det här liksom för att göra det ännu lite bättre? Eller ska man då avstå det här statsbidraget? Alltså det blir ju såna här frågeställningar liksom. Där det upplevs liksom så här att det är, staten är väl inte riktigt rättvist. Men kan vi inte få använda våra pengar till det här istället då? Nej, det ska vara till exakt det här. Ja, men det har vi redan gjort. Då blir det sån här dilemman och diskussioner. Då undrar jag hur ofta det händer att ett departement förankrar sina initiativ ute i kommuner och landsting. Alltså den frågar, vad tycker ni om det här? Är det en vettig grej? Eller kommer det bara som från ovan och dimper ner på bordet, eller? Jag kastar upp bollen också till den som är piggast. Både och skulle jag säga. Det förekommer båda delarna. Det har funnits tillfällen då vi har hört en presskonferens och aha, okej, okay, det blev på det här viset. Men det har också funnits där det har varit en väldigt bra dialog innan. Så att det är verkligen både och. Och det finns ju en risk i att om jag är minister och åker ut på någon turné och så hör jag 10 personer som säger att, frågan om som, i vilken verksamhet som helst så tycker man ju att just det området är det viktigaste. Så risken är ju att man inte gör det systematiskt och strukturerat. Så det tror jag vi behöver hjälpas åt med. Jag tror Birgitta vinkade först. Ja, men det var väl det som var väldigt tydligt när det gällde just kömiljarden, för det var ju en överenskommelse med departementet och SKL, och det var ju tydliga dokument år för år med tydliga krav och tydliga uppdrag. Så att ska man göra någonting så föredrar ju att man gör en sån här överenskommelse med Sveriges kommuner och landsting. Nu har nog jag och Birgitta lite olika ingång när det gäller kömiljarden. Vad spännande, berätta. Nej, men alltså, jag tror att det är klart att tillgängligheten ökar om man lägger fokus på tillgänglighet och skjuter till resurser till det. Så tänker jag. Sen kan man ju då kalla det för kömiljard, men man kan ju också se när det gäller till exempel satsningen på cancer, varje dag räknas, som jag har pågått nu några år, där vi ser att när vi jobbar med standardiserade vårdförlopp, när vi får loss flödena, då ökar också tillgängligheten och då kortas tiderna. Så att det är väl liksom det handlar om, är väl att vi gemensamt samlar kraft och riktar resurser och lägger fokus på något område. Det här är ett problem som vi tillsammans ska lösa. Då händer det också någonting. Och särskilt om man också är ute i verksamheten är intresserad av att
av att lösa det, så att säga. Så att det var snarare det, men det jag tänkte på var att jag tycker att man ifrån statens sida ändå har en ganska lyssnande och lyssnande inställning när man till exempel diskuterar det här nya statsbidraget som kom med anledning av att många söker skydd i Sverige. Så fick vi ju kontakter där de frågade hur ser behoven ut och hur tänker ni och så där i Skåne kring vilka behov har ni i er verksamhet och vad är det egentligen vi pratar om att vi skulle kunna så att säga stötta upp med. Och sådana samtal hade man ju givetvis med fler regioner och landsting. Och det tycker jag är ett bra sätt att arbeta på. Sen kanske det blir lite informellt, och det var ju bråttom och så, va? Men att man ändå gör det, att man har en dialog med SKL är ju jättebra, för att då kan vi ju också spela in när det gäller ett bidrag, om det är specificerat, det här ska gå till cancer, låt säga. Men det är jättebra, låt det gå till cancer, men låt det inte gå till just en sorts cancer till exempel, va? Mm. Eller just en sorts behandlingsmetod, så att vi själva då kan skruva där vi behöver göra det och lägga det på cancervård, men där det behövs just i vårat landsting. Och sen? Vi tog med också i den här skrivelsen att om vi nu tycker att vi är överens om att det finns ett utvecklingsbehov och det skulle passa bra med en överenskommelse, så ska den vara tidsbegränsad. För risken är ju med de här som har varit under väldigt lång tid, så vill man skruva och skruva och skruva och skruva. Det blir mer och mer detaljerat. Det är mänskligt. Och så tar man sig inte ur det. Vi vet att vi behöver jobba med tillgänglighet mycket bredare. Mycket, vad betyder tillgänglighet? Men man är liksom inlåst i det här. Alltså det man har gjort som är bra. Men alltså det blir svårt. Det är inte... Ja, det ska vara en begränsad tid. Det låter ju lite motsägelsefullt när vi pratar om långsiktighet. Men det är ju för att det här ändå ska då vara undantaget med riktade statsbidrag. Jag tänkte lite det när du sa det också. För de begränsade bidragen lämnar ju efter sig en svans av underhåll av det man har byggt upp. Ja. Som du nämnde med infrastrukturen. Ja. Det kan ju också ha sådana problem. Mm. Därför är det ju väldigt bra nu att både kommuner och landsting går ihop och bestämmer sig själva för att det är den här infrastrukturen där vill vi ha gemensam. Nu har vi pratat om fördelarna med det kommunala självstyret. Och finns hur många fördelar som helst. Det är inte en tillfällighet att vi har det. Men det finns också saker som vi behöver liksom samarbeta mycket närmare med. Och så att bygga upp den, det blir en sån kraft i att ha den här gemensamma infrastrukturen. Att inte vara beroende av att jag har ju suttit i ganska många förhandlingar. Och att förhandla om sånt som man vet är det här långsiktigt infrastrukturella varje år, precis innan jul, för att veta vad som ska bli i januari. Det är inte en bra, men däremot kan ju det lämpa sig bra för alltså, när man vet att här behöver vi liksom en testbädd under en begränsad tid. Ja, men då kan det passa jättebra. Hörrni, ni, det är fritt fram att ställa frågor om ni vill, och om ni inte har någon genast så kan ni fundera lite på vad er fråga skulle kunna vara. Och det är ingen omedelbar. I så fall så fortsätter jag lite grann. Är det kanske... är det inte de kommuner som inte är så bra på att möta kraven som klagar mest? Så att säga? Jag vet inte. Vad säger kommunförbundets medlemsrepresentant här? Så tycker jag inte. Nej. Alltså, det är klart att det är ju inte en klagan heller, utan det är ju bara ett faktum att man behöver ju lyfta vissa bitar, och är det så att man märker att man inom ramen för sitt kontext inte kan hantera det, så det är klart att man måste lyfta det, och det ser hemskt olika ut. En annan sak som kanske inte nämndes var ju det här med kortsiktighet med riktade när det gäller då utbetalning. Alltså man kanske inte vet hur länge det ska vara. Man får reda på i november hur det kommer att se ut i januari. Man står med personal, man vet inte vad man ska... göra och planera. Det blir jättekortsiktig planering. Och det lever alla kommunerna med det. Sen kan jag säga också att det här med innestående medel från Migrationsverket, att det dröjer så lång tid innan man får ut pengarna med saker som man ändå ålagd att göra. Det är ett jättestort problem. Vad händer om man säger nej tack? Ja, men vi vill inte ha det här bidraget. Vi tycker er idé är dålig. Vad händer då? Man behöver ju inte söka det. Nej, precis. Man behöver inte. Nej, okay. Det är ju frivilligt. Det här är ju en mjuk form av styrning. Ja. Verkligen informell. Ja, vi har en fråga från publiken. Och det kommer en mikrofon till dig strax. Men det är ju sån här riskbedömning man får göra. Alltså, plockar man då pengarna på något helt annat område?
Ja, det kan ju vara risken, ja, förstås. Ja, precis. Eller vill man styra de här pengarna på något annat sätt då? Det är ju sånt här som vi har fått tag ställning till. Ja, men det kanske ändå är bättre att vår medlemsorganisation ändå sköter det här än någon annan som kanske blir alldeles för byråkratisk eller någonting sånt. Så att det är ju såna här avvägningar som man får göra. Nu har vi en fråga här. Ja, Henrik Olofsson kommer upp från Hälsingland och region Gävleborg, som det heter nu för tiden. Och en fundering man får här, det är ju om man utgår från hälso- och sjukvårdslagen som är skriven, som gäller för alla regioner och landsting, där vi ska leverera lika sjukvård till hela befolkningen på samma villkor och det här, så utgår man ju från det. Och sen ser man i nationell jämförelse att regioner och landsting levererar inte samma sjukvård runt om i landet. Och så inför man såna här riktade bidrag och helt plötsligt så vaknar alla regioner och landsting och kömiljarden visar ju då att köerna minskade ju faktiskt. Men nu så ökar de ju igen. När man har tagit bort dem så ökar det ju lite grann överallt. Inte riktigt alla landsting, men många har ju tappat farten igen. Och det här är ju märkligt att inte regioner och landsting på bättre sätt kan samverka, för hälso- och sjukvårdslagen är ju jättetydlig. Och ändå klarar vi inte det här. Alltså är vi för dåliga på att samarbeta mellan regionerna för att faktiskt lösa det här problemet? Det ska inte behövas sådana här bidrag. Vi borde kunna göra jobbet ändå genom bättre samarbete. För vi har ju kontaktvägarna. Vi kan ju kontakta varandra. Men vad är det som inte gör att det fungerar? Vad är det som gör att det inte fungerar? Ja, ja, bra fråga. Ja, alltså, det är väl olika. Det ser olika ut på olika ställen. Men det man kan se på många håll är också att det under många års tid kanske inte har varit en full finansiering av vår omsorg eller av sjukvård. Och det är klart att så kan man ju ha det ett tag. Men ekonomin är ju också en förutsättning för att verksamheten ska kunna fungera och att man ska kunna göra de prioriteringar man behöver göra. Och det är klart att urholkar man det ekonomiska systemet, då blir det svårt att leverera. Och jag tror att många landsting åtminstone runt om har stora ekonomiska problem att brottas med, och då ger det också effekt på kanske just att köer ökar. Eftersom man då kanske inte kan göra lika många ingrepp eller behandla lika många som man skulle behöva göra. Så att jag tror ju att där är ju inte lösningen. Det är klart att samarbete är bra. Vi har ett bra samarbete i Skåne med i södra regionvårdsnämnden och så med våra närmaste grannar, men det gäller ju inte all vård, men det gäller ju till exempel då viss specialistvård och sådär, va. Och det är värdefullt, samtidigt som de här statsbidragen vi får är ju också en ganska stor del av vår ekonomi. Så att det kan ju också vara så att de generella bidragen som går in i vår verksamhet kan arbeta är ju någonting som vi välkomnar, och det är också en förutsättning kanske för att man ska kunna bedriva den verksamhet man gör. Alltså vi kanske har blivit i kommuner och landsting lite beroende av den statliga finansieringen. Mm. Och att man, på gott och ont. Mm. Ja. Och att man också gör saker utav fel anledning. Mm. Det spelar ingen roll vilken nivå det handlar om. Nu pratar vi så mycket om tillit och sådana saker. Men det måste finnas på alla nivåer. Jag vet inte hur många gånger jag har hört folk som har sagt att ja, men jag följer upp för att det står ju i regelverket, eller det gör jag för att jag ska få pengar. Alltså det här väcker ju frågor om ekonomiska incitament generellt. Och det här är ju en del i statens ersättningssystem. Men vi själva, landsting och kommuner, har ju också sådana här typer av system. Sen så kan jag tycka att landstingen har aldrig samarbetat så mycket som de gör just nu. Sen så dröjer det alltid ett tag innan man ser frukten av det. Kommunerna är också på väg att gå samman och liksom skapa de här stödstrukturerna och lärandeplattformarna av olika slag. Programråd inom psykisk hälsa, inom diabetes, stroke. Och nu kommer också, har det precis fattats ett beslut om en gemensam uppföljning och analysmodell. En samverkansmodell där tillgänglighet ingår, patientsäkerhet, generellt kring öppna jämförelser. Så att mycket, mycket mer utav samarbete. Men det är otroligt mycket på gång. Ordnat införande var det ingen som trodde på för 5 år sedan. Att man skulle få ett ordnat införande utav nya typer utav terapier. Och där stat och sektor har samarbetat. Tiden börjar rinna ut för oss lite grann. Riksrevisionen ska granska det här systemet. Kommer med en rapport i september. Har ni några förhoppningar kring detta? Vad ska de komma fram till? Eller kanske en fråga till oss, jag vet inte. Vad önskar du att de skulle
men att de gör det de ska göra. De ska ju stödja staten i deras styrning och granska deras styrning. Mm. Och det är väl bara positivt. Det kommer bli en förnyad debatt om det här i september i alla fall, när den här rapporten kommer, helt klart. Nu finns det ju dåliga bidrag och bra bidrag, har vi hört. Det finns vissa som ni gillar. Det kanske gör att er kraft att sätta ner foten kring det ni verkligen vill urholkas lite grann. Ni säger att ni vill ha lite, men ändå inte allt. Sådär. Vad ska ni göra nu för att driva den här frågan vidare? Vad är mest kraftfullt? Det har kommit en skrivelse från er, från Kommunförbundet Skåne. Ska ni somna om kring den här frågan nu? Eller vad gör ni framåt? Och det här blir den sista frågan. Dialog med departementen, både Finansdepartementet och Socialdepartementet. För det finns ju lite olika kulturer även i regeringskansliet kring de här frågorna. Så att en fortsatt dialog nu med dem, det tror jag är helt väsentligt. Det känns som att det finns alla möjligheter i världen att komma att bli överens i den här frågan. Det tror jag. Mm. Jag låter laget gå runt här. Nej, ordet går runt i laget, heter det. Jag skulle säga att det som Åsa säger, att fortsätta ha en bra dialog och att diskutera frågorna och att också förklara vilka behov vi har. Så upp åt Socialdepartementet och Finansdepartementet, så att de också har med sig det när de gör sina bedömningar och prioriteringar, och att vi är bra på att tala om vilka behov som finns i våra verksamheter. Upplever ni, det är våran uppgift, och sen får de hjälpa till att göra sina prioriteringar nationellt. Upplever ni, eller är ni optimistiska kring att ni blir lyssnade till? Nej, jag upplever att vi blir lyssnade till. Ja. Och sen är det bra att de faktiskt ägnar sig åt det som är huvuduppgiften, att stifta lagar som är nödvändiga så att vi kan föra över information över gränserna och sådana saker. Ja. Det är en sån här sak som är faktiskt är ett hinder idag. Absolut. Både mellan kommun och landsting och mellan landsting också. Att inte tappa den delen. Ägna så mycket åt den här informella styrningen. Kort sista ord från er två här. Vad ska ni göra framåt? Ja, men det är ju jättemycket det ni redan har sagt det här. Det är ju en noggrant utredare. Se till att vi blir delaktiga i hur det utförs i det här förändringsarbetet. Så att man inte fattar förhastade slutsatser kring hur man ska hantera frågan. För vi behöver ju naturligtvis medel också. Ja, då får du sista ordet här. Ja, vad trevligt. Nej, men jag tycker, precis som inlägget från publiken här, att det är oerhört viktigt att stödja de samarbeten som finns. Och tittar vi på de här sex cancercentren som finns i Sverige, de behöver allt stöd, och digitaliseringen behöver ett stöd. Det är väl det som är de stora behoven. Med det tackar jag panelen så jättemycket. Jag tackar er för att ni har lyssnat. Och tack. Vi ser fram emot en spännande höst med den här frågan.